Vi går snabbare om ni inte håller på. Hej. Idag fattar mig väldigt kort för att jag ska visa er en massa bloopers i typ hela videon på allt som hänt i varenda lucka. Men jag vill först bara säga några ord till er. Idag är det julafton. Jag har gjort 12 videos inom loppet av 24 dagar, vilket samtidigt som jag har gått i skolan och haft massor att göra har varit ganska mycket. Men ni har fått mig att orka. Varenda video jag gjort har jag bara gjort 100 miljoner % med kärlek och med lust och med mitt hjärta typ fyllt av lycka. Och det tror jag inte hade hänt om jag inte hade haft er som stöttade mig på andra sidan och pratade med mig. Och ni gav mig den här kontakten mellan oss. Och det har gjort mig så otroligt peppad nu i december. Jag har varit så lycklig. Jag vill inte säga att jag varje dag har haft julstämning, för då ljuger jag. Men jag har varit lycklig. Och jag har känt att livet är rätt bra ändå. Och jag tänkte så här, 12 videos per månad, det borde räcka. Så jag ska nu resten av året ta ledigt. Ta en liten paus och bara vila och vara med familjen som kommer och vara och mysa med dem. Och jag tycker ni ska göra samma. Ni ska bara få vara er själva och ni ska bara få må bra nu. Och ni ska bara njuta av allt som ni har omkring er och njuta av allt som ni älskar. För det är ni alla så otroligt värda. Ni är jättebra, det var det jag ville säga. Nu ska vi kolla på bloopers från alla avsnitt jag filmat. Over to that. Eller rättning, det är inte bloopers, det är typ så här roliga scener som ni inte fått se. Nu kör vi. Kan vi inte göra så här, vi kommer in från båda håll och bara hej! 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 We wish you a Merry Christmas! Mamma Songbird signar ut. Jag vet inte hur jag ser ut. Hörde ni alla? Jag är jättefin enligt dem här på kontoret. Kan det här tycker jag också vara väldigt juligt. Ursäkta att det här inte är julmust. Nej, snälla någon. Guru, tycker inte det. Är music. Men sluta nu. Hej! Det såg ut som att du är på halka. Yeah. I look like a baby now. Förresten, kolla den här detaljen. Väldigt stolt över den. On point. On point. Sponsored by Powerbreak. Powerbreak, Sara. När Thomas här avbröt mig var att vi ska dörren är till Minecraft, this is a ghost house. Jag älskar julen. Det är så roligt. Och man får äta massa god mat och köpa massa presenter. Jag tycker det här är jättekul, men jag har ingen aning om vad som finns på den här datorn. Det är helt sjukt. Sen har jag sett någon batteri i alla fall. Vi ska idag... Vad fan ska vi se? Varför är en helt snefer? Going on a trip to find some anchovies. Idag ska vi... Idag... Man öppnar paketen som ligger under granen. Nu orkar jag inte hitta på mer för jag ska dricka mer. Hej! It's a Christmas ghost. Yes, stop. It's a Christmas ghost. Den har inte ens batteri. Hallå. Men då gör vi bara så. Sådär. Vi måste släcka med ljusen. Nej, men de var ju fina. Ja, men det är de som gör att man svettas. Nej, men är du galen? Jag har fått julfeeling nu. Inte jag. Jag bara baj. Nej, det är inte okej längre. Inte rör mig. Kämpa dator. Så är det snedan var. Ja. Hejdå. Förlåt om jag pratar engelska i den här videon. Bye! Pussidå! Puss bye! Tagga nästa lucka! Bye! God snart jul! Bye! Hejdå! Hejdå! God jul och gott nytt år!